ton eller 53 tolv. Eiffeltornet i Paris är ungefär 300 meter högt. Så vi har bilden där. Och vi har verkligheten. I verkligheten är det 300 meter. Vad säger den då? Johnny har två modeller av tornet. Ett i skala 1-2000. 1-2000. Och 1-5000. Okej. Om jag antar att den här är centimeter då. Så vi måste omvandla 300 i centimeter. Och det vi säger att den första modellen handlar om den här då. Då har vi x i 300 meter. Och den andra modellen handlar om dessa två. Skriver jag andra modellen. Och det är 300 meter fortfarande. Men vi ska omvandla 300 meter i centimeter. Därför att modellerna brukar vara i centimeter. Okej? Så har vi 300 meter. Då vet vi att en meter är 100 centimeter. Då har vi 30 000 centimeter. Så. För att lösa nu då, den första modellen. Så har vi, om vi dividerar x med 1, så bilden med bilden. Verkligheten med verkligheten så har vi 30 000 dividerat med 2 000. Så har vi x är lika med 30 dividerat med 2 är 15 centimeter. Då pratar vi om centimeter. Okej. Avbildning. Okej. Då har vi andra modellen då. Då har vi x är lika med. Att dividera med 1. Så har vi 30 000 centimeter. Skulle kunna skriva centimeter. Dividera med. Har vi. Skalan är 5 000. Så har vi 30 dividera med 5. Så har vi 6 centimeter. Skillnaden är 15, så det här med 6. Och det här är centimeter. Då har vi 9 centimeter.